Hej och välkomna till en alldeles ny öppning. Den här öppningen är ett samarbete med min pappa. Så han har köpt en... om ni har vet vem det här är så... Vi ska öppna den här saken. Smurfs toy. Vänta, Lego, vad står det? In all eggs. Jaha, i alla ägg, okej. Då öppnar vi då. Jag hade en kort video. Som sagt, det här är samarbete med min pappa. Ja, han har inte typ beställt och exakt jämna hittar i det. Jag vet inte varför jag sa samarbete, men kolla hur stor den här är. Kolla hur stor choklad och det här. Ja, det där som rabbar ner kan man göra digitalt. Det var precis den digitalt som bryr sig. Jam. Så. Här inne. Oh, det här var ju coolt. Egentligen var det här skitcoolt. Så. Man ska ha typ rätt hus. Där kom någon igen då. Så. Ja, här ser man vilka man kan få. Det är typ hus som man får. Ja. Steg A är jätteklurig. Där har vi honom. Vi fick den här smurfen. Hoppas att ni ser. Typ, vilken del ska vi använda nu? Den här... Där inne skulle det inte vara utanför, nej. Ja. I alla fall. Där inne ska det vara en dörr. Klistermärke. Det här var ju... Det här känns mer som Lego. Men det är absolut inte Lego. Så. Jag försöker närma kameran. Så typ. Sen ska man ta taket. Nu är det. De är typ samma. Ja, i alla fall det är den här. Där ska man också. Alltså shit, hur många klistermärken man ska klistra på. Den här lilla korta videon blev skitjobb. Hoppas att ni orkar kolla för alltså de här klistermärkena. Alltså ens var gång jag fått klistermärke och bara klistermärke. Det, alltså det, jag har stora händer egentligen. Så jag, alltså det har varit så litet här. Jag kan typ inte nå. Typ så. Nu blev det inte snyggt. Det blev absolut inte snyggt. Jag undrar hur det blir för den andra. Som sagt, hoppas att jag orkar vänta pitten lite till. Men då så här, alltså... Det här var ju första gången det blir så här jobbigt men så här spännande. Jag menar, man öppnat vanligt kinder. Har inte jag öppnat in ett till kinderägg stort? Jag tror att det var en till. Jag minns. Jo, det var den där superstora. Okej.
Kan jag ha läckt upp det där? För jag tror det. Ja, säkert. Äsch. Då ska vi se. Det lägger man här. John Doe. Fucking Johnson. Try fucking what. Typ smart där. Typ smart. Alltså, är de här klistermärkena är båda svåra att ställa, liksom lägga och att ta bort ifrån det där. Om man gör fel då blir det svårt. Sen, och sen ska man ta ett till klistermärke. Det här känns typ att man ska bara klistra de här klistermärken. Det här var ju skitjobbigt. Hur mycket har vi spelat in? Jag måste bara säga. Sådär 6 minuter. Och det här är hela videon. Liksom, att man står och babblar. Ja, förlåt om det är tråkigt. Men dina klistermärkenas fel. Och jag kan inte ta dem. De är så små allt. Det här var världens konstigaste kinderägg. Tyvärr, men det här var svårt kan jag säga. De här klistermärkena är inte bra. De är bara typ, och jag vet inte, typ jättekonstiga. Ja, den nya Smurf-filmen kommer ju snart, så den ser kul ut. Jag kan ju inte kolla på Batman-filmen, för ingen vill ju kolla på den utom jag och min mamma också, men hon måste jobba. Min pappa tycker att det är barnsligt. 2. Det där. 3. Lägg till det där. Och sen tillbaka till den där. Sen den där. På den där. Sen så här. Nu började det likna någonting. Det här var ju mysigt. Framsidan ska ju också ha ett klistermärke. Det har jag ju inte ens sett. Så svårt. Alltså en till sak typ nog det här, om ni samlar på Pokémon-kort så och ni hänger med mig, då har ni egentligen rätt. Men om ni galna i Pokémon-kort och bara nej, det är inte sant vad han säger, ja det är där sant. Typ egentligen är Pokémon-kort bara vanliga papperslappar med typ bilder på. Typ Victor är på vår klass. Han bara, alltså, Victor har ett Pokémon-kort. Han bara, det är allt som hela hans liv. Så när han är 65 år, är det fortfarande så? Jag tror inte det. Efter 65 år borde inte vara hans, liksom. Han kan man typ stänga då. Och sen kan man, sen fick vi den här konstiga saken. Där bakom kan man fylla in någonting så det är typ en karta. Sen kan man rita den. Jag ska bara göra det här på baksidan. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13. Jag är bra på sådana här saker. Nej. Vad har jag gjort? Vad nu då? Jag är på 20 och jag kan titta. 21, bara 23. Där, 21. 22,
23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Ja, det blev det där huset förresten. Kanske det ser bra. Och sen baksidan så här. Och sen ska man... Okej, först borde man kunna stänga den här helt. Det för det första. Men så fall skithår typ. Sen kunde man typ... Sinne. Jag har inte sett där ut, ska jag må påstå sånt. Det får vara allt. Aj, det ska då bli. Vi fick en pajas då. Aj, gud, då bröt jag gå. Vänta, Eva gör det, mamma. För att prata svenska. Ska mamma få lite choklad? Hur pratar du choklad? Vad är choklad för något? Pratar du choklad? Ja, hon... Ja. Det var jag egentligen vet inte vad hon gör nu. Hon vill ha en choklad. En choklad. Nu är jag också pajas. Ja, vi fick i alla fall ett litet smurfhus. Typ konstigt. Så fick vi en smurf. Nu var han dum, så nu får han sitta i snickerbål och så. Perfekt. Så, det är ju förvalt för den här videon då. Här, och hans pappa att han inte... Eva, gör du, mamma? Hej! Vad gör du? Vänta! Hon brukar vara knäpp, men hon ser att han är söt, så... Ja. Det här var ju inte inspelat i min video. Nej, Tarik. Men alla kommer att retas, lägg av! Det kan kanske är svart också. Vi får väl ses i nästa video innan hon blir för knäpp då. Hej då!